och välkomna tillbaka till Akis Live. Idag ska vi prata om kunskapsnav för lantbrukets digitalisering och vad egentligen de gör för nytta, vad pysslar de med? Det ska vi reda ut idag. Jag heter Jenny och jobbar på Landsbygdsnätverkets kansli och med mig idag har jag 3 gäster som ska prata om det här. Jag säger välkommen till Carolina Murman, du är verksamhetsledare vid Lantbrukets kunskapsnav för digitalisering. Välkommen! Tack så mycket! Och Sara Lundberg, du är inom Växa Sverige och du är rådgivare. Välkommen hit! Tack så mycket! Och Peter Borgling, du är lantbrukare men du är också lite engagerad eller mycket i digitaliseringsnavet. Så vi ska prata lite mer om det framåt. Välkommen hit Peter! Tackar. Vill du säga något Peter? Ja, lite korrigering på presentationen. Jag har väl egentligen inte någonting med digitaliseringsnavet att göra, men jag är lite inkopplad i Agtech Sweden som styrgruppens ordförande och vi har ju lite släktskap där, så indirekt så har jag ju relation till digitala navet, men det kan vara viktigt att hålla distinktion på rollerna. Ja, bra. Vill du säga något om vad du är för typ av lantbrukare? Vad pysslar du med i vardagen? Ja, men jag driver konventionell och ekologisk växtodling på lite olika gårdar här runt omkring i Östergötland. Så det är väl där jag kommer i kontakt med digitaliseringsfrågorna. Och sen har jag en liten roll faktiskt som lärare inom teknik, just inom lantbruk med. Så på Vreta gymnasiet eller så inom vuxenutbildning. Så att jag även i den rollen är det ju viktigt med teknikfrågorna. Bra, du ska få dela med dig av, du har många olika perspektiv som du kan dela med dig av här tänker jag. Idag. Och jag vill säga också till er som tittar att passa på nu, då har vi 3 grymma deltagare här i panelen. Så ställ frågor så lyfter jag dem och så diskuterar vi det i det här samtalet. Men då kör vi igång och jag ställer ju alltid en så här introducerande fråga till alla mina deltagare i de här Akis live-samtalen. Vad är Akis för dig? Och Carolina, om jag börjar med att fråga, vad är Akis för dig? Ja, Akis, det är ju det agrara kunskaps- och innovationssystemet och jag jobbar där hela tiden. Det handlar om det här nätverket, det komplexa nätverket av alla aktörer som jobbar med kunskapshöjning och främjar innovation. Och eftersom jag är verksamhetsledare både för det här kunskapsnavet och även för Agtech Sweden så jobbar ju jag i Akis hela tiden kan man säga. Så är det. Och Sara, vad tänker du? Vad är Akis för dig? Det har länge varit lite luddigt kan man säga, men det närmar ju sig mer och mer ett förtydligande. Men för mig är det ju ett supportsystem och liksom ett möjliggörande för nätverk i de gröna näringarna att verkligen få, inte helt olikt naven, att verkligen försöka få ut forskning och kompetens. Så att det liksom inte stannar och tar de här 20 åren som det gjorde för länge sedan, utan att man mycket snabbare får ut den forskningen och kompetensen som finns och som finns tillgänglig, vi bara inte hittar den alltid. Och Peter, du ser lite så här fundersam ut, vad är egentligen Akis? Ja, men det är väl så, vi har olika roller i systemet och för mig så är det nog fortfarande så att Akis är rätt mycket snömos. Alltså jag har svårt att liksom se lite och sätta in det i strukturen, var finns Akis och rollen och sådär, även om jag tror att den genomsnittliga lantbrukaren har lite högre koll på var i terrängen så att säga Akis finns och ska finnas. Så här tror jag, och det är kanske en slutsats med att alla kanske inte måste känna till slutanvändaren, det kanske inte är något egenvärde att alla känner till alla begrepp. Det viktigaste är att begreppen själva förstår sin roll i systemet. Och kanske att slutanvändaren känner av att begreppet finns, att man har nytta av att alla vi finns och jobbar med. Så är det. Ja. Sen vad det heter spelar ju mindre roll kan man ju tycka. Men den här live-serien som vi sänder är just till för att lyfta olika delar av Akis. Så att förra gången hade vi psykisk arbetsmiljö och ohälsa. Och, men det är många olika perspektiv på hur man utvecklar kunskap och innovation till nytta för lantbruket. Men det viktiga är väl att lantbrukare känner att det gör nytta, tänker jag. Att vi som finns runt omkring gör nytta för dem. Bra! Carolina, jag tänkte höra med dig först, om du skulle vilja berätta lite kort, vad är kunskapsnav för lantbrukets digitalisering och hur jobbar ni? Och du nämnde också tre frågor igen här. Du nämnde också Agtech Sweden, det kanske inte är givet, liksom, vad är det då och hur är det kopplat? Ja, 3 frågor är ett. Men jag börjar med kunskapsnavet för jordbrukets digitalisering. Det är ju som namnet antyder ett nav där vi jobbar med kunskapshöjande insatser inom digital teknik. Det här navets övergripande mål är ju att höja kunskapen om digital teknik för att stärka konkurrenskraften hos de svenska lantbrukarna.
Och i vårat nav så är det uppbyggt så att vi har ett kansli på Linköpings universitet. Det är Per Frankelius och jag som är verksamhetsledare. Och sen det operativa arbetet, det sker av de som ingår i Kunskapsnavets expertnätverk till stor del. Och där har vi bland annat en tung organisation som är Växa, som Sara Lundberg representerar i Kunskapsnavet. Men vi har också med flera av de andra rådgivningsorganisationerna. Till exempel har vi Gård- och djurhälsan, vi har Ludvig & Company, det är Hushållningssällskapet, det är LRF, det är också RISE som är med. Vi har med teknikorganisationer som Väderstad och Della Val och även digitaliseringsexperter som AI Sweden, IT World och så vidare. SLU är också med. Så att det här navet samlar kompetens från en massa olika aktörer med syfte att förpacka den här kunskapen, den samlade kunskapen om digital teknik och kunna sprida den då till målgruppen som primärt är lantbrukare. Men det handlar inte bara om en envägsspridning, utan det handlar också om att vi ska ta in behov och problem som lantbrukarna har. Alltså vad ser de att vi behöver jobba med för åtgärder? Så det ska inte vara ett top-down perspektiv. Och AgTech Sweden, om jag bara kort ska säga hur det hör hemma här, så är AgTech Sweden jobbar ju med att utveckla ny teknik för ett hållbart lantbruk. Kunskapsnavet jobbar med att sprida kunskap om digital teknik. Det här är 2 plattformar som verkar sida vid sida, men det är inte samma plattform. Då ingår AgTech i digitaliseringsnavet också, så att det finns en connection. Men bra förtydligande. AgTech utvecklar, Kunskapsnavet sprider. Ja, precis. Kan man säga kortfattat. Bra, tack för det. Sara, du är ju faktiskt med i expertnätverket. Vad gör ni där då? Jag jobbar med mycket av det som Carolina nu sa. Det var en av de första grejerna vi gjorde var ju att göra mycket behovsinspel. Alltså både från rådgivarkåren, från lantbrukarsidan, alltså alla möjliga olika kunder och kontakter vi har. Vad är det vi ser som är de stora behoven? Jag brukar jämföra med Excel. Om man, vi använder ju inte, i alla fall inte jag åtminstone, använder ju inte 100% av Excel. Med lite tur använder jag kanske 2% av liksom potentialen i den programvaran. Och lantbrukarna har jättemycket teknik ute på sina gårdar, programvaror eller maskiner. Alltså de senaste high-tech såmaskinerna. Vi använder ju inte riktigt 100% av alla möjligheter där. Sen kanske man inte behöver det, men i den mån det gör nytta på gård och man har redan köpt det, så är det ju en fördel att använda det. Alltså då har man ju en potential som står där och som redan kapitalet har gått åt. Så det är väl en av grejerna, att vi försöker tillsammans med de andra aktörerna i expertnätverket och se hur kan vi göra? Vad kan vi göra för olika utbildningsinsatser? Är det RFA-grupper? Är det YouTube-videos? Vad är det som kan göra för att vi ska liksom komma fram till olika bättre utnyttjande? Och det kan ju vara både att rådgivarna också behöver bli bättre på att göra det. Då har vi ju ett sätt att sprida det till ännu fler. Och sen så de early adapters, lantbrukarna som verkligen vill vara med och som är på mycket snabbare. Så det är väl några av de grejerna. Vi har ju kört ett par tester, men det kanske kommer lite senare här i någon av de andra frågorna. Ja, men du ska få en fråga till när jag ändå har dig på kroken. Hur har du och dina rådgivarkollegor nytta av arbetet som görs i navet då? Massor. Vi gör ju, dels ger det oss möjlighet att verkligen lägga fokus och tid på att, för de här frågorna har vi vetat om att de har funnits. Men det är ju inte alltid att man hinner med eller har ekonomisk möjlighet att lägga ner tid på det. Och det är ju en av grejerna som vi verkligen har kunnat med stöd av digitaliseringsnavet kunna få projektmedel att testa olika saker. Som sagt, vi har då testat ett antal produkter. Vi vet att vi har frågeställningar på miljörådgivningssidan. På vatten, alltså inflöde i borrade brunnar, det är inte jättelätt att mäta, utan ibland är det ju så att bara nu är vattnet slut. Lite sent att få de svaren. Det är någonting som man vill veta mycket tidigare med alltså det vattenbehovet vi har på stora djurgårdar. Så där håller vi på att testa olika tekniker och testa olika mätare och se, kan de verkligen ge det svaret vi får? Så att inte lantbrukaren behöver köpa 4 olika mätare och så, nej, de mätte inte det vi behövde.
Så det har vi gjort en del, och det är både på vattenmätare, NIR-mätare, att inte behöva skicka alla foderprover på analys, utan du kan både i foder och ute i fält ha en handhållen, ser ut som en borrmaskin ungefär, momentant få svar på vad du har för energivärde och med flera parametrar. Det är ju en jättebra grej. Framförallt, ska jag skörda nu, sitta och vänta på vallprognoser, kan du få reda på det direkt och på alla olika fält då. Så ett par olika sådana har vi fått göra. Drönare är ju inget nytt. Det är väl många lantbrukare som vet att det finns och använder det. Men det är inte alltid så himla lätt. Så där har vi jobbat lite med att skriva manualer. För hur får du fram det? För att få bilder? Ja, men det får man. Får man många bilder? Och vad gör jag sen då? För att verkligen använda potentialen i det. Så det är det är konkret ett par saker som vi verkligen har gjort. Så för oss har det varit jättenytta, som vi direkt har kunnat ta med oss ut till olika kunder. Och det är sånt som ni får frågor från lantbrukarna om liksom. Och där har ni fått hjälp att få svaren eller vara förberedda på att kunna svara. Och kunnat grotta ner sig riktigt i det. Så det har varit en bra, kunna ge bra stöd utåt. Ja. Om man då vänder på steken och tänker vilken nytta har navet av att ha med flera rådgivningsorganisationer där? Vad tänker du i expertnätverket? Vad tänker du först, Sara? Carolina, du ska också få svara. Jo, men det är det. Alltså, de diskussionerna som vi har i expertnätverket när vi ses eller på Teams, vi stöts ju av väldigt många likartade frågor. Vi har ju, alltså, så stor är ju inte branschen, utan det är ju samma liksom kår vi alla befinner oss i. Där gör ju att vi ganska mycket, men så här, ja men ni stöts också på den, ja men har ni testat den grejen, ja men då testar vi en annan och så kan man jämföra resultat, eller alltså vi har ju haft mycket diskussioner kring, även om vi då har varit utomlands nu och spanat på någon spännande lösning, ja men behövde någon annan, ja men då testar vi den jämfört med någon annan. Så navet ger ju expertnätverket en väldigt bra plattform för de diskussionerna, för även om vi träffas ofta, vi diskuterade utmaningar med Väderstad här förra veckan och med Lovang och med flera andra, så när vi väl sitter i navet så får vi ju alltså de 20-25 personerna, så många sitter vi ju inte och diskuterar olika frågor gemensamt annars, så det har ju varit en fördel att kunna se att inte alla ger sig på samma projekt samtidigt, utan att man drar nytta av varandras grejer snabbare. Det tycker jag har varit en av de stora grejerna. Bra, tack. Carolina, jag gissar att du också vill svara på den frågan. Ja, jag håller med Sara helt och hållet. Jag tror att det här var ett aktivt val vi gjorde när vi riggade kunskapsnavet, att vi skulle ha ett sånt här stort expertnätverk med så många tunga aktörer från rådgivningsorganisationer och andra. Jag tror att det här är faktiskt unikt, att det här gänget träffas. Vi träffas ju en gång i månaden digitalt eller på plats, och precis som Sara säger, verkligen diskuterar digitalteknik och hur vi ska kunna både diskutera omvärldsspaningar som vi har gjort, för det ingår också i vårt uppdrag att ha koll utåt. Vad är det för saker som vi har upptäckt som finns på marknaden, kanske i andra länder och så. Det är inte så lätt att göra själv, så där har vi också ett värde. Men sen också det här att man ser de här perspektiven från olika håll och också kan initiera samarbeten som inte varit förut, där kompetens från olika organisationer kan komma till nytta. Vi har ju liksom både rådgivningsorganisationerna, men vi har ju också AI Sweden och sådana organisationer som gör att vi kan skapa saker som hade varit svårt att göra en i taget. Så det ser jag också som ett stort värde. Och sen att just sitta ner, som Sara säger, regelbundet på det här sättet vi gör och verkligen diskutera både behovsinspel som vi har fått in, men också som sagt, hur kan vi förpacka teknikspaningar som vi har gjort, eller vad behöver vi göra för utbildningsinsatser? Är det ERFA-grupper? Är det lunchseminarier? Ska vi ha någon rapport som behöver skrivas från tester som har gjorts? Eller vilka tester har vi behov att göra och så vidare. Så det tycker jag tror att det, som sagt, jag tror att det är unikt och att det är ett stort värde i att ha en sån här stor samling av kompetens regelbundet. Och Peter, då utifrån ditt perspektiv som lantbrukare, hur ser du att lantbrukare har nytta av det som sker? Vi hör ju mycket om det som sker och du har ju lite koll på också vad som sker. Hur tänker du att lantbrukare har nytta av det här eller kan ha nytta av det här? Nej, men alltså lantbruket idag är ju i
i ett läge där vi är överhopade med teknik. Och precis som både Carolina och Sara säger, många gånger, inte alltid, men många gånger har vi väldigt mycket teknik som vi inte nyttjar. Och det finns goda grunder för det. Och ibland finns det väldigt mycket av det Carolina är inne på, av ett top-down-perspektiv, att det bygger på att vi inte har kunskap att använda det. Men min bild är att lantbrukare är väldigt, väldigt i Sverige framförallt tekniktillvända och tekniköppna och har låg tröskel för att tillämpa teknik. Så om teknik inte nyttjas så beror det på i första hand att dels kanske den inte är tillräckligt användarvänlig, så att tröskeln för att ta till sig den upplever man inte överväger nyttan. Den andra är att man faktiskt inte krasst upplever den ekonomiska nyttan och hävstången i det, så att säga, och därför blir det oanvänt. Och det tycker jag är lika viktigt som Carolina är inne på, navets där, transport tillbaka så att säga med teknik som faktiskt inte nyttjas. Och varför nyttjas den inte? Och det är tillbaka till teknikleverantörerna då, så att säga. Men egentligen så är det bara en upprepning av det både Sara och Carolina har sagt, lantbrukare, att få det här paketerat. Att få, och många gånger är det gränssnittsproblematik, det är användarhantering och det är ofta mellandisciplinära så att säga. Alltså jag som lantbrukare ska koka ihop någonting mellan tekniken och den biologiska delen, därför att min produktionsrådgivare är ofta kanske då en växtodlingsrådgivare som är fantastiskt duktig på växtodlingen, men faktiskt varken kanske så intresserad eller kanske alltid nördig i tekniken. Och på husdjurssidan är det samma sak då, att man kanske inte älskar kablar och dataprogram kopplat till mjölkroboten om man är foderrådgivare. Och här ska jag då som lantbrukare stå som åsnan mellan två hötappar och docka ihop de här sakerna. Där tror jag att den här typen av plattformar som kunskapsnavet är och det sättet man jobbar är otroligt viktigt att då bygga ihop de här, skulle jag säga, frågeställningarna. Sen ser jag ju det Sara var inne på, jag tror det är en jätteviktig roll här framåt med att bli en form av råd och rön till lantbruket. Bara för att ta ett konkret exempel, om jag nu är intresserad av inför nästa år med digitala sprutjournaler, så sitter jag med kravet på det. Då sitter jag i händerna på marknadsaktörer och ska göra någon form av adekvat analys där som lantbrukare kopplat till pris. Här skulle det vara kanonbra då med någon oberoende plattform som konstaterar någon enkel sammanställning, kanske lunchseminarier eller något som beskriver de olika, där det såklart är möjligt för leverantören att prata, men det är någon annan oberoende part, rådgivningsaktör eller någon som faktiskt har kikat på det här och konstaterar ups and downs. Va? Man kopplar på Peters Jajamän. eller Peters sista kommentar. Jag tycker det där är ju klokt, Peter, och det är precis sådana saker som vi också jobbar med. Det handlar inte bara om att skapa filmer och poddar och rapporter, utan vi gör precis sådana analyser som du beskriver här nu, där vi tittar på ett oberoende sätt. Vad ska man satsa på? Vad är pros and cons och ekonomisk analys? För alla kan inte satsa på alla tekniska lösningar på en gång, eller man kanske står i ett val som du säger mellan olika leverantörer, eller i vårt fall är det flera som hört av sig och frågat, ska jag köpa en Axid, en sån här traktorrobot, eller ska jag köpa en ny traktor? Så där har vi bland annat på att göra en neutral på riktig analys nu. I vilka fall är det lämpligt att satsa på vilket? För det här är inte lätt att reda den här djungeln själv. Så det är ju också en del av det som vi vill försöka ge stöd i. Haka på där så tänker jag, alltså, jämfört med andra, om man nu har fått projektmedel och ska liksom slutrapportera, så brukar det ibland bli en väldigt lång rapport med metod och så vidare. I de instruktioner vi har från Carolina med flera, det ska bli typ en råd och rön-artikel. Det är liksom slutrapporten. För den är ju så otroligt mycket mer lättsmält, kanske man kan kalla den. Lättläst och lätt översikt. Så det är ju formen av slutrapport, bara det tycker jag talar ju för liksom att försöka få det så smidigt som möjligt att ta till sig. Användarvänligt. Det var en liten annan take bara, som du var inne på lantbrukare här. Jag vet inte om du kommer fram till det sen, men jag har alltid haft en varm liksom tanke, eller en stark advokat för att vill man åstadkomma förflyttningar i lantbruket så är det viktigt att rådgivaren säger det.
Min rådgivare har jag ofta högt förtroende för, annars så har vi ingen långsiktig relation. Och om han eller hon säger åt ena eller andra hållet så får det påverkan. Om min rådgivare är lite skeptisk och dissar en ny teknik eller en viss ny produktionsform eller något sånt här, då kommer jag ju definitivt inte vara först på bollen på det. Jämfört med om min rådgivare pushar mig. Därför blir det här samspelet med rådgivning så otroligt viktigt och centralt. Men med det sagt så är det ju så att vi kanske har 10% av lantbrukarna som står för 80% av värdet av produktionen i Sverige. Så med hjälp av rådgivningsorganisationerna så kommer vi verkligen ut och når många av, ska vi säga, mycket av produktionen. Men sen kanske vi då har omvänt 80-90% av lantbrukarna till antal som inte har en mer, ska vi kalla det, systematisk produktionsrådgivning. Då blir det ju viktigt med det, när jag kikade igenom lite, den närvaron på, ska vi säga, mera publika lantbrukarställen. Det kan vara lunchseminarier, men också närvaro på de mötesplatser lantbrukarna finns då. Mässor, kanske maskinvisningar, växas kundträffar. Alltså den typen av, där man också når ut till lantbrukare som primärt inte kanske då är, ska vi säga, konsekvent köpande av en rådgivningstjänst. För de är ju också viktiga att nå fram till där, va? Och det kan man ju fundera på, både Sara och Carolina kan få svara på nästa fråga egentligen, men jag tänker på Sara, hur gör ni? Det är ju en sak, det är ju jättebra att det finns många med i expertnätverket och många olika organisationer representerade, men hur gör ni sen? För det är kanske inte är helt enkelt att sprida allt det här som ni får till era kollegor i rådgivningsorganisationerna. Hur jobbar ni med lärandet och att sprida den här kunskapen att detta finns och här finns möjligheter? Det kan man säga är en utmaning. Men senast förra veckan hade vi ju nätverksträff med hela avdelningen med rådgivare i Växa. Där liksom nätverkande är en av de stora puckarna. Dels rapporter från ett antal projekt, dels finns de ju digitalt. Så man matas ju med dem och vi tar upp dem på diverse regionträffar och annat. Men nu sist, banalt, vi körde bingo. Så det var verkligen så här, och där var alla frågorna liksom, vem kan, och så skulle det vara det liksom alla dessa olika, så skulle man ju gå och prata med den som hade kört det projektet. Så det var ju ett sätt att få det lite roligare. Men de lärde ju sig åtminstone betydligt mer än om det inte hade varit ett bingo på den. Det var en ny giv, det brukar vi inte göra. Det brukar vara information på flöde på hemsida och via mejl och via våra avdelningsmöten. Men det var ett sätt att få. Det gav bra effekt, måste jag säga. En AI-genererad bingo utifrån de projekt som har varit och de olika liksom, produkter och behov som syns ute på gårdarna som man behöver känna till. Kul! På dem. Ja. Kul exempel! Ja, jag vet inte om man kan göra det alltid, men det var, man får ju prova alla sätt för att komma igenom bruset. Liksom. Ja, och alla människor har ju olika lässtilar och olika sätt att lära, så att det är väl jättebra. Carolina, hur tänker du? Sprider ni det till fler än expertnätverket och hur jobbar ni för att sprida i rådgivningsorganisationerna? Ja, men det gör vi ju. Vi jobbar jättemycket med att försöka sprida, och det är ju inte bara att sprida till rådgivningsorganisationerna, det ska ju till lantbrukarna, det är ju våran huvudmålgrupp i slutändan. Så det är både och. Men dels så har vi ju en hemsida där vi förpackar allting. Och som sagt, vi spelar in alla seminarier och allting, och vi är väldigt aktiva både i sociala medier men också på mässor som Peter var inne på här. Vi är ju alltid med på Borgeby och Brumby och Grisföretagarstämman och allt möjligt. Så att vi jobbar ju väldigt mycket att vara synliga utåt. Och det är också viktigt åt andra hållet med de här mässorna. Det handlar inte bara om att där förmedla kunskapen utåt, utan de här mässorna är en viktig arena för att möta lantbrukare, för att också få inspel till vad de tycker att vi borde jobba med, vad som är de största behoven. Så det är verkligen en tvåvägskommunikation. Och på mässan i somras på Borgeby så gjorde ni en sak tillsammans med de andra kunskapsnaven, och det leder mig lite in på min nästa fråga här, att eftersom digitalisering sträcker sig över så himla många ämnesområden, eller alla ämnesområden kan man väl säga, hur samarbetar det här digitaliseringsnavet med de andra naven inom miljö och klimat och animalier och företagsledning och entreprenörskap?
Ja, men det är precis som du säger, det sträcker sig ju rakt igenom alla de andra. Och vi har ju samarbete med dem. På Borgeby i somras så hade vi ju en gemensam monter och vi hade ett gemensamt föredrag där vi tog som ett case kan man säga, där vi visade hur våra olika arbeten från naven kompletterar varandra runt en komplex fråga för en lantbrukare. Och så, vi har gemensamma möten och träffar med de andra kunskapsnaven, men vi har också väldigt mycket samarbete med andra organisationer som är viktiga. Till exempel maskinleverantörerna ordnade vi 4 stycken seminarier på Brumby. Och det är ju också en viktig del både för att nå ut med kunskap om befintlig digitalteknik men också för det som Peter var inne på här, att kunna ge inspel tillbaka om det inte är tillräckligt användarvänligt. Till exempel, vad är problemen om man inte använder vissa funktioner? Då är det viktigt att vi kan vara en brygga emellan och ha en dialog där. Och vi sitter också med i den internationella standardiseringskommittén för digitalisering till exempel, för att också kunna vara den här dialogbryggan emellan så att vi både kan föra fram behov av justeringar men också föra kunskapen åt andra hållet. Mm. Och det här är ju ett projekt som sträcker sig över 3 år och ska lyfta digitaliseringens möjligheter för svenskt jordbruk. Vad händer sen? Vad har ni uppnått om 3 år? Eller om 3 år, det är om typ 2,5 eller 1,5 år. Det första är det ett pilotprojekt som har en vision om ett syfte om att bli någonting längre, om man säger så, någonting mer. Det är så man jobbar med de här. Man testar i 3 år för att se om det här är någonting att ha. Och om det är någonting att ha så hoppas vi på att det kan bli en fortsättning. Det är ju liksom visionen med alla de här kunskapsnaven. Men vårt mål som vi hoppas att vi ska uppnå, det är att de som berörs, lantbrukare och rådgivare då, framförallt verkligen ska känna att vi är en hubb som bidrar till den här ökade kunskapen om digital teknik och att vi är en kanal som man både kan höra av sig till men också hämta kunskap ifrån på olika sätt. Det hoppas vi verkligen, och det går ju, som Peter nämnde förut också, otroligt snabbt idag med den tekniska utvecklingen, inte minst kopplat till digital teknik. Så att det är ju jättesvårt att som enskild aktör, lantbrukare, rådgivare eller vem må vara, att hålla sig uppdaterad med kunskap eller med vad det är som händer. Så här hoppas vi att man kan känna att vi kan vara det här navet som hjälper till att vara örat utåt också, kan komma med de här omvärldsspaningarna och vara uppdaterad om den senaste tekniken. Men också som sagt kanalen som man kan vända sig till för att framföra sina tankar och synpunkter när det gäller användarvänlighet och annat. Så att, ja. Vi har fått en fråga från en tittare, Karl här. Han undrar, hur gör navet nytta för fler arbetstillfällen? Ja, det övergripande målet är att stärka konkurrenskraften för svenskt lantbruk. Om vi i Sverige inte är på bollen här nu och ser till att ligga i framkanten. Vi är, precis som Peter säger, så upplever vi verkligen att lantbrukarna i Sverige generellt är väldigt intresserade idag. Alltså de är teknikintresserade, de vill gärna hänga på, men det är inte så lätt kanske att alltid rodda i allt det här och sondera allting. Vad är bäst för min gård och vad är det som gör bäst nytta för att utveckla mitt företag så att det ska bli riktigt konkurrenskraftigt och starkt. Så vi tänker att genom att kunna hjälpa till med att sondera det här och öka kunskapen så kanske företagen också har större chans att vara välfungerande och ekonomiskt bärkraftiga, och på det sättet bidrar det förhoppningsvis också till mer arbetstillfällen. Och här har kommit en fråga till. Hej på er, det går som sagt snabbt. Hur ser er spaning ut? Det är inte helt uppdaterad, men den europeiska organisationen för IT i lantbruket var tidigare en väldigt bra plattform, men de tycks inte ha haft någon konferens sedan 2021, undrar Thomas. Ja, jag kan inte uttala mig om vad som har hänt med den plattformen faktiskt, det vet inte jag. Ingen annan heller, inte jag heller. Tyvärr Thomas, vi har inget svar på den frågan, men det var en bra spaning och det kan vi ju ta reda på, tänker jag. Absolut värt att gräva vidare i, det håller jag med. Peter, en sista fråga går till dig och jag undrar, hur ser du som lantbrukare att navet skulle kunna utvecklas för att göra ännu mer nytta för lantbruket eller för lantbrukare? Nej, men egentligen handlar det nog mycket om det som både Sara och Carolina har varit inne på, utveckla det än mer, liksom, eller få jobba vidare helt enkelt. Det vill säga, det här kunskapsutbytet från 2 håll är otroligt centralt.
att vara den här, ska vi säga, bryggan mellan olika delar. Jag ser det så centralt för att återigen den här gränssnittsproblematiken som jag som lantbrukare hamnar i mellan teknik och biologi eller mellan olika teknikleverantörer vars system inte pratar med varann. Och sen ska jag vara översättare för att man tar ansvar för sin del av systemet. Och en tredje punkt som navet har en jätteviktig roll att fylla. Den är ju att identifiera vilka kunskapsluckor har vi, ska vi säga, forskningsmässigt. Om jag bara tar till det området jag kan mest, bara för att bli väldigt konkret. Vi har idag hur mycket teknik som helst att reglera insatsvaror på fältmaskiner. Men vi har fortfarande inte faktiskt tillräcklig kunskap om hur ska vi styra insatsvarorna. Alltså det är lätt att styra utsädesmängd utifrån en lerhalskarta. Men att styra växtskyddsmedel, vad ska jag styra utifrån? Är det biologiskt rätt utifrån en biomassekarta att öka eller minska? Det är inte entydigt att jag ska öka eller minska dosen av växtskyddsmedel. Här har vi enormt mycket, ska vi säga, biologisk forskning som måste till för att vi sen ska veta hur vi ska använda, hur vi ska styra tekniken. Och det är en av svaren på varför den där tekniken bara sitter där under panelen på min traktor eller spruta. För att vi har inte biologisk kunskap och då har vi heller inte intresse från den biologiska rådgivaren när han eller hon inte har någon empiri bakom att komma med stöd hur vi ska reglera det. Så det tror jag är en otroligt viktig del framåt för navet att docka ihop den kunskapen, initiera forskningsfält till forskningen och så. Och kanske också, som ni var inne och antydde här, vad finns det för forskning ute i världen som vi kan ta hem som redan nu är gjord, va? Men bra exempel, hur gör du då rent praktiskt? Nu ser du att det här behovet finns. Hur gör du? Ringer du Carolina eller liksom, vad gör du för att du vill spela in de här? Det här skulle vi behöva, det här saknar vi. Hur gör man då som lantbrukare? Nej, men jag tror att därför är den här mötet där lantbrukarna finns. Carolina tog exempelvis en sån här mötesplats som Grisföretagarnas stämma. Det är ju kanonbra. Det är ju nischade nördar, om jag uttrycker mig så. Det är liksom de som brinner för gris. Då fångar man ju upp frågor som är kopplade där. Det finns ju den typen av mötesplatser inom alla branscher, va. Då når man ju den typen och då når man också kanske ofta de medarbetarna som brinner för det är ju där det är viktigast. Lantbrukaren kan ju ha en idé, men om hans eller hennes medarbetare inte riktigt brinner för det här, då kommer det fortfarande inte hända något längst ut på linan. Hur mycket lantbrukaren och rådgivaren än är sams, va? Så det är jätteviktigt att nå lantbrukets medarbetare med. Det vill jag understryka. Så jag tror att det där, att man finns där, då finns det en naturlig brygga där vi lantbrukare kan göra inspel. Plus att man kan ju liksom på sin rådgivare med. Ja, men bra. Och då kan ju alla lantbrukare som lyssnar på detta eller tittar på detta tänka att det här, jag ska ösa på med frågor nästa gång jag är på en mässa eller på en stämma eller någonting. För det här har vi representanter på de här kunskapsnaven så vi använder dem på ett bra sätt. Härligt. Det fick bli den sista kommentaren. Det var väl ett bra medskick också, tänker jag. Tusen tack Peter och Sara och Carolina för att ni har varit med oss idag. Och vi är tillbaka igen den första måndagen i november. Det är den 3 november nästa gång och då ska vi prata om finansiering. Och finansieringens roll i kunskapsutvecklingen. Det finns jättemycket finansiering, tycker jag i alla fall, för att utveckla kunskap till nytta för lantbruket. Men hur 17 hittar man den då? Det ska vi prata om och då har vi 3 gäster med oss. Det är Mattias Norrby från Stiftelsen Lantbruksforskning. Det är Sigrid Agenäs från Sustainable. Och det är Stephanie Kindbom från Jordbruksverket. Så vi ses igen den 3 november. Tack för idag!